Klart. Ett. Två. Kör. De är iväg då i kvällens andra lopp. Invändigt nummer ett, Monique Bråten, som än så länge håller ledningen. Här kommer nummer tre, Hallas Judex, utvändigt. Galopp för 10 Grand Casino i kön. Ett, Monique Bråten, leder med tre, Hallas Judex på utsidan. Så går nummer tre, Hallas Judex, ner. Är fortfarande kvar i andra spår än så länge när vi strax har dem ur den första svängen. Som tredje följer nummer åtta, Super Eddie. Galopp i ledningen för nummer ett, Monique Bråten. Då tar nummer tre, Hallas Judex, över framåt. Först i andra spår nu nummer fem, Magic Mix. 500 meter passerades på 18,0. Vi har haft galopp också för nummer sju, Hype, som är spelfavorit i loppet. Då tar nummer fem, Magic Mix, över med mindre än 1500 meter kvar till mål. Bakom... Diskvalificerad nummer ett, Monique Bråten, Magnus Jakobsson. Som andra häst följer tre Hallas Judex framåt. Först i andra spår kommer nu nummer nio, Sander Esterell. Andra utvändigt 12, Max Nottsand. 1200 meter kvar, strax upp till passering för 1000 meter med Ludwig Colgini och fem Magic Mix i ledningen. Varvet på kilometertiden 18,4. Ledarskifte då ut på slutrunda nummer nio, Sander Esterell, tar över. Först i andra spår 12, Max Nottsand, ryggledaren 5, Magic Mix. Där bakom på innerspår 3, Hallas Judex. Sedan följer på innerspår nummer 8, Super Eddie. 8, Super Eddie nu ut som tvåa i andra spår. Tredje utvändigt blir det för 4, Linge Saladin. Näst sist på innerspår nummer 6, Empty Honey Honey. Och allra sist i fältet nummer 2, Rocketman. 9, Sander Esterell leder upp till passering för 1500 meter som går på kilometertiden 18,0. Och nummer 12, Max Nottsand, på utsidan. Lucka till de övriga när vi har dem in i slutsvängen. Det är nummer 8, Super Eddie, som har tagit sig fram som trea. I vida spår avancerar också nummer 2, Rocketman, och går bra, är framme som fyra. Men det är två hästar en bit för de övriga med 350 meter kvar. Invändigt nummer 9, Sander Esterell, på utsidan 12, Max Nottsand. Fortsatt i spåren nummer 2, Rocketman, som nu är framme som trea och kommer i vida spår vid upploppets början. Då nummer 12, Max Nottsand, tar över i andra spår. 12, Max Nottsand, leder jagad av 2, Rocketman, mitt i banan. 100 meter kvar. 2, Rocketman ser ut att ha bästa farten. Invändigt stretar 12, Max Nottsand emot. Men det är grepp här kort för mål för nummer 2, Rocketman.
Resultatlopp 2, FM reklamslopp. Här segrade nummer 2 Rocketman och Bo Falsig. 2 nummer 12 Max Notsand, Marcus Hultman, 3 blev 6 MT Honey Honey, Stefan Persson. Ordningsfull 2 12 6. Segrande Rocketman är uppfödd av Bergslagskonsult Tobi och Håkan Gustafsson, ägd av stallpiloten, tränad och körd av Bo Falsig. Så vi hälsar välkommen fram till vinnarcirkeln tillsammans med ägarna. Det ska delas ut priser och vi ska få en intervju. Varsågoda. Bo Falsig, han vinner lopp med nummer 2 Rocketman och kan välja att segerdefilera. Kan vi prata lite med Marcus Albeck som är här idag? Hur känns det? Jo, det känns jättebra. Absolut. Hur är det att vara på trav? Ja, det hör ju inte till vanligheterna, så att jag brukar försöka komma hit ett par gånger om året, så att det är jäkligt kul. Hur mår du efter bragden i Berlin? Ja, man har precis landat nu. Det har tagit en vecka ungefär och man har fått så många gratulationer så det känns som man har spelat själv nästan, så att det är såklart väldigt roligt. I kväll är det ju ÖIS-kvällen. Hur aktiv är du i ÖIS nu för tiden? Ja, jo, men jag är ganska aktiv i ÖIS på det sättet att jag har kontakt med många inom klubben och både spelare och ledare. Så att, jag försöker ha min lille grabb som spelar i ÖIS pojklag också, så att, jag har mycket kontakt med dem. Får vi ta och prata lite med mannen bakom, Marcus, som är hästens ägare. Grattis! Tack för det. Hur kändes det här? Ja, det var underbart. Bultar i hjärtat? Nu gör det, ja. Stort grattis! Tack för det. Rocketman tränas och kördes av Bo Falsig och hästens ägare får en korg från Coop Forum i Kållered som sponsrar våra hemmatränare.